Marcus, hur känns det först och främst att bli vald av Philadelphia? Ja, det är oerhört stolt. Det är en bra organisation, riktigt bra lag. Många blandade med bra stjärnor nu och många stjärnor som kommer komma. Det är många bra, många bra draftval på senaste åren, så det ska bli riktigt kul. Det är ju rekordår också, ur svensk synvinkel. Aldrig har vi haft så här många som har gått i draften. Hur ser du på det och vad tror du det beror på? Ja, men väl, jag har ju tyckt ganska länge att 00-kullen är ganska bred. Det är många skickliga spelare, så jag tycker bara det är grymt kul att det är så pass många som lyckas. Hur var det att vara här då? Du gick sent här i draften. Var du nervöst? Ja, det är väl såklart du blev nervös ju längre jag gick, men samtidigt så var det liksom bara själva grejen att vara här. Det var ju liksom drömmen att ens få vara här, få sitta här inne och kolla liksom när alla blev valda. Sen liksom tycker jag det är coolt att liksom se de som man har växt upp och spelat med bli valda. Så det tycker jag har varit grymt. Grym erfarenhet och grymt roligt.